På tisdag spelas ett glödhett derby här på Landskrona IP. Eller snarare lite åt det hållet eftersom det här är träningsplanen vi har bakom oss. Glödhett derby, Landskrona Boys tar emot Helsingborgs IF. De har inte mött varandra i seriesammanhang på nästan 13 år. Rätt kittlande, Erik Persson. Oerhört kittlande, förhoppningsvis slutsålt, fantastiskt väder och bra fotboll med två duktiga lag. Så detta ser vi fram emot. Och det kommer nog att bli väldigt mycket kamp skulle jag gissa. Vad tror du? Jo men absolut. Derby är alltid derby, så fick vi in den klyschan också. Det kommer nog smälla. Och det kommer väl in på senare också. Men Boys kommer ha ett ganska fysiskt genomintfält som gillar det där närkampsspelet. Boys förlorade senast borta mot Varberg. HIF vann senast hemma mot Gais. Betyder det någonting inför ett derby? Man säger ju ibland att derbyn lever sina egna liv, men är det hela sanningen? Alltså jag var så Boys match mot Boys i Varberg och det var ingen tillräckligt bra match för Boys. Jag tror de hade behövt det liksom, eller velat ha det i ryggen, lite självförtroende och känna att fan det klaffar nu. Då hade de haft Värnamo innan och liksom två segrar där, det hade byggt självförtroende. För de har ju svajat lite resultaten. HIF-seger var jätteviktigt tror jag. Det började tjatas lite om att det ser ut som förra året och mötte man ett duktigt Gais som man lyckades hantera och vann. Så att, viss betydelse i det här skedet av säsongen, sen om det kommer påverka själva matchen på tisdag, svårt att svara på. Och jag var på plats och såg HIF Gais och HIF fick en kalasstart med mål efter en minut och 27 sekunder ungefär. Mahmoud Moro var sist på bollen. Sen tappade HIF initiativet. Gais hade mer än väl kunnat kvittera och ja, hade heta chanser. HIF hade också någon mer het chans och i andra kom HIF tillbaka och vann kanske rättvist. Oavgjort kanske hade varit mer rättvist. Och du, i den matchen du såg, blev Boys bortdömt? Ja, jag har kollat närmare på tre situationer. Dels det enda målet som kom i matchen där Viktor Njuring borde haft frispark. Det borde inte varit mål då. I den 76:e minuten hade Edafe Egbedi ett skott som gick in i nät. Nu har vi bara sett det från en vinkel, men när jag såg det i realtid och när jag sett repriser från den vinkeln så jag tycker inte det är offside. Det borde varit mål där. Och sen var det en straffsituation i 90:e minuten där bollen tog på en hand på en Varbergsspelare i straffområdet. Men Landskrona fick frispark emot sig och jag kunde faktiskt inte hitta någon frispark där. Och då borde det varit straff. Så att tre situationer där som inte gick Landskronas väg. Och jag vet att Agim var väldigt förbannad efteråt. Sen vet jag också att den assisterande domaren som gjorde de här felbesluten då, eller han ringde upp Agim och bad om ursäkt och syftade då på det där målet. Sen vet jag inte vad han tyckte om offside-situationen och straffsituationen, men han bad om ursäkt för att det borde varit frispark när Varberg gjorde mål. Så det var ändå stort av den assisterande domaren att ringa upp Agim då. Vi ska fokusera på några spelare, men innan vi gör det så ska vi ta ett snack med tränaren Agim Soppi och se vad han känner inför det här som blir ju hans första derby mot HIF. Fantastisk känsla. Det är det man jobbar för. Det är sådana matcher man vill uppleva. Så att, mycket intressant. Spännande. Det var nästan 13 år sedan ett derby i ligasammanhang mellan Boys och HIF. Oj, det är många som har väntat här på att det ska bli av. Ja, jag har hört talas om det. Så att ja, jag kan inte den historien alltså, så för 13 år sedan hur den matchen gick. Men det är kul, spännande och förväntansfull. Så vi ser fram emot den här matchen, verkligen. Vad kommer att krävas av er, tror du, för att ni ska kunna rubba HIF? Men vi kommer att fortsätta med våra linjer. Jag tycker att vi har presterat bra fotboll och vi har gjort det väldigt bra fram till sista tredjedelen, men matchen avgörs i straffområdena, så att det där måste vi vara, vi har snackat om det, måste vara aggressivare både i den defensiva boxen och framförallt ta mer uppoffringar i offensiva boxen också, så att vi ska kunna, ja, det får bli en glidtackling eller vad det kan bli där, så att det bara bollen går in och vinna matchen. Det behövs det ibland.
Det kommer att bli väldigt mycket folk. Hur tror du att dina spelare hanterar det? Jag tror det. Vi har haft förra året också när vi mötte MFF. Hade vi, eller för 2 år sedan. Ja. Och även mot Elfsborg hade vi mycket folk. Så jag tror att det är inga problem. De kommer att hantera det hur bra som helst. Ja. Monday Samuel är avstängd. Det betyder att Igor Arsenjevic och Måns Ekvall kommer att ta de 2 balanserande rollerna, eller? Ja, vi får se hur det blir där. Men det är synd att Monday tog sin sista eller tredje varningen där mot Varberg. Men så är det. Det ingår i spelet och nu är det bara de andra får kliva in och göra ett bra jobb helt enkelt. Ni kommer till match med förlust senast mot Varberg. HIF vann senast mot Gais. Spelar det någon som helst roll inför ett derby? Det tror jag verkligen inte. Vi har precis gått igenom och analyserat den matchen och vi såg att vi verkligen har mycket boll och vi kommer, som jag sa tidigare, vi kommer väldigt bra fram till straffområdet, men där är den sista passningen som saknades och det är där vi är fokuset. Vi måste slå den här en bättre passning, kanske rätt adress och värdera situationen helt enkelt så att det inte blir alldeles för självisk i vissa situationer. Det finns andra som är bra löpning och sådär. Så att kändes att vi gjorde en bra match. Det är bara att ta det positiva med oss. Jag hade ett samtal från assisterande domaren som ringde mig i förrgår och bad om ursäkt om den här frisparken som han inte gav till oss när han tacklade eller glidtacklade på Viktor Norling. Han sa att han var inte mer än människa, han gjorde fel, han lärde sig någonting av det här. Vi förlorar på grund av det, men samtidigt så har vi chanser eller halvchanser som vi ska kunna göra det bättre. Så är matcherna och det är bara ta det positiva med oss och försöka vinna nästa match, derbyt helt enkelt. På träningen här nu såg man att det var hett till och från mellan spelarna. Vad säger du om det? Ja, men det var hett till gränsen. Så det ska vara ju. Det måste finnas ju. Vi sysslar inte med någon ballett. Nej, det känns bra ju. Killarna vet vad är det som gäller. Man måste ta ibland de här tuffa närkamperna också. Det är så i matcherna också. Bara så det inte de går och skadar varandra. Men det har vi inte sådana. Ser bra ut. Och medan träningen pågår där nere bakom oss så fokuserar vi nu på några enskilda spelare i BoIS. Först och främst Erik, målvaktsfrågan. Du har varit inne på den och du skrev också det i din krönika senast efter Varbergsmatchen. Lite frågetecken för Viktor Norling där. Vad tänker du kring målvakterna i BoIS? Det jag vet är att Agim Soppi sen han kom till BoIS har velat ha en målvakt som är bra med fötterna. Viktor Norling är mycket bättre med fötterna nu än när han kom fram och liksom blev genombrottsman i Allsvenskan som 18-åring. Men han är inte 100% där. Det är inte hans största styrka mot Varberg syntes det. Amor Kadora, jätteduktig med fötterna men har väl liksom blivit 2 för att han inte är lika stark i luftspelet. Vilket gör att jag vet inte riktigt hur Agim tänker. Jag är inte helt säker på att han känner att Norling är liksom 100% min etta. Jag tror mycket väl det kan vara en liksom konkurrenssituation till den här matchen och liksom under hela säsongens gång. Spelar det någon roll om det är en sån konkurrenssituation att det kanske inte finns någon som är solklar etta med bred marginal? Det om man skiftar liksom målvakt från match till match så kan det ju sprida sig en osäkerhet bland utespelarna att de inte liksom backlinjen framförallt inte riktigt lär känna sin målvakt och så. Ja, det är väl det som är det liksom negativa. Sen om det är bra att ha två bra målvakter men jag tror man vill liksom hitta en ganska tydlig etta som står 30 omgångar eller vad det är. Vi hoppar framåt på planen. Finns det några fler spelare att nämna? Det är ju så här att det finns dels några Landskrona-pågar som ju får vara med om någonting här nu mot konkurrenten lite norrut.
Och sen är det ju ett innermittfält som blir lite annorlunda nu eftersom Mandy Samuel är avstängd. Och där lär ju Måns Ekvall kliva in. Han har haft problem med knä men är helt problemfri där nu. Han lär kliva in, han är från Landskrona och då bildar balanserat mittfältspar med Igor Arsenevic. Och Måns Ekvall som har ett förflutet i HIF, stack till HIFs ungdomsverksamhet, kom upp till HIF Akademi och var lagkapten där och fick göra allsvensk debut sedan. Hamnade sedan tillbaka i Landskrona där han har tagit steg, har inte riktigt varit liksom ordinarie sedan han kom hit för några år sedan, men har tagit steg i sin utveckling och jag tyckte han stundtals såg väldigt bra ut på försäsongen. Så att någon liksom tydlig sån nedgradering ser jag egentligen inte. Visst, man tappar Mondi Samuels dynamik och liksom bolltransportförmåga och liksom offensivlusta. Men man får in en hårt arbetande och intelligent inom mitt fält där bredvid en annan hårt arbetande och ganska intelligent inom mitt fält i Igor Arsenevic. Så två liksom slitvargar och det kanske passar liksom då i ett derby. Så lite minus på kreativitet kanske och plus på arbetskapacitet och fysik. Därmed inte sagt att Mondi Samuel inte har arbetskapacitet och så. Därmed inte sagt att Måns inte har någon kreativitet. Nej, exakt. Men det skiljer sig lite och är kanske lite mer defensivt präglat. Ytterfrågan i BoIS. Det är väl nästan de positionerna, Erik, som är öppna från match till match i en startelva där många positioner är låsta och givna för spelare om de är hela, friska och inte avstängda. Ja, vi såg ju mot Degerfors för några veckor sedan där Agin bytte 6 spelare och då hajar man ju till. Men annars känns det som att mittbacksparet är där, ytterbackarna är där. Inom mittfältsfrågan är ju det är liksom lite konkurrens där vilka de tre som vi precis har pratat om. Sen Sadat Karimi given där framme och Adinalic som det såg nu är väl också given liksom som tia. Så då är det ju yttermittfältsplatserna kvar och där finns ju Granit Stagova och Eda Fegbedi, Filip Pivkovski, Barudina Tajic, Sean O'Colley kanske kan gå där. Det finns några alternativ. Barudina Tajic som ju kom hit och var, man ska inte säga jätteuppåsat, men med den bakgrunden har ett intressant nyförvärv och som inte riktigt har fått ut det som man kanske har förväntat sig. Nu har han varit lite skadad också. Filip Pivkovski har också mycket i sig som inte har kommit loss helt och hållet. Granit Stagova gjorde en hel del mål i Mjällby men har klivit upp en division. Det finns funderingar här. Vilka två ska spela? Vilka kommer loss? Vilka sätter prägel på matcherna? Som jag ser det just nu så är Daf Egbedi given. Så då är det en plats. Och Granit Stagova hade ingen bra halvlek mot Varberg senast och byttes ut i halvtidspausen. Bogodin Atajic kom in och jag tyckte väl inte liksom, det gav någon jätteeffekt. Sådär. Sen ska vi komma ihåg att liksom, Bogodin Atajic han trivs väl bäst centralt i banan. Och sista kvarten spelade han liksom i någon höger wingback-roll när man satsade allt och tog in Okoli och ut med Dennis Olofsson. Så att, han hade liksom inte den rollen han vill ha. Men jag är med på att det finns mer att hämta av de här spelarna. Och även Filip Pukowski som i stunder har visat sig vara väldigt bra. Men har haft skadeproblem och liksom, det har hackats upp lite hela tiden känns som. Sadat Karim däremot, han har gjort 4 mål och skuggar där i toppen av skytteligan och ja, Sadat Karim, han gör sina mål. Han gör sina mål och jag var osäker inför säsongen hur bra det skulle bli. Men nu har han gjort 4 på 6 och han hade ingen jättebra dag mot Varberg senast, tappade en del boll. Men annars tycker jag han har sett bra ut i spelet också. Han är väldigt viktig med sina target-egenskaper och ja, han klipper ju bara till. Det syns att det är mål. Han hade faktiskt en ribbträff mot Varberg också från nästan stillastående. Fantastiskt fin aktion. Så att, han har visat sig vara viktig och Agim Sopi är ju väldigt, väldigt förtjust i honom. Ja, det ska mycket till för att han liksom inte får det förtroendet han har haft under det här 1,5 året i BoIS. Vad krävs då, tror du, för BoIS att kunna rubba HIF i det här derbyt? Ja, det ska bli intressant att se vilket lag som tar tag i liksom bollinnehavet. Det vill ju BoIS och det vill ju HIF. Och
Boys problem stundtals har väl varit liksom där sista tredjedelen, att passningen eller avslutet inte liksom har funkat riktigt. Ganska bra bolltrillande i andra delar av planen då. Jag är svårt att se en liksom matchbild framför mig. Kanske att det kommer att pulsera lite och gå liksom lite i vågor. Du var inne på det senast också i HFs match, att de tappade stundtals liksom när Gais tog över. Ett Gais som vill jobba mycket med sitt pressspel och vill jobba mycket med bollinnehav. Lite som Boys faktiskt. Att det är väl inte omöjligt att HIF kanske inte har liksom kommando till 90 minuter. Bakrona Tajic, Sean Ugo. Ja, jag glömde Ugo. Och Cole. Ja, Sean Ugo. Ja, jag sa bara Sean, men han ville väl kallas Ugo, va? Ja. När får vi se mer av dem? Vad sa du nu bara? Tajic och Sean Ugo. Ja, Sean Ugo. Ja, du menar om de är aktuella för startplats nu kanske. De är nog med i leken. Jag satt och funderade på vägen hit. Inte kör nog och Koli kanske är en joker i leken. Man kan slänga in honom bredvid Sadat Karim eller i någon liksom, droppande anfallsroll där för att liksom, få tyngd. HF blir ju av med en väldigt stor och liksom, fysiskt präglad mittback i Fredrik Leverstam och kommer antagligen få in Charlie Weber som inte har sin största styrka i närkampsspelet. Kanske man ska ta in en bjässe till och sätta ett krim. Det är nog inte omöjligt. Men med det du har sagt nu, betyder det att du sätter försäsongens stora utropstecken i Boys Adin Alic på bänken? Han kan ju gå i en centrerad yttermittfältsroll. Kanske till vänster. Mycket möjligt. Det kanske Sean Ugo Okoli också kan göra. Nu spekulerar jag bara. Jag vet inte hur... Det här till för att spekulera. Jag vet inte hur Agim tänker, men... ja, det finns många alternativ där. Sen Adi, han var ju väldigt bra på försäsongen och har ju ett register som man kanske vill ha med från start i en sån här match också, det tror jag. Mm. Det är som man brukar säga. Det återstår att se. För att dra till med de välbekanta orden. Kul ska det under alla omständigheter bli att se både Boys och HIF. Och se hur HIF tar sig an uppgiften här också på IP inför massor av publik. Och vi på HD kommer att leverera i mängder. Var så säkra. Men det säger vi tack för oss.